Östersund. Det är då Göteborg Rilea och för Östersund spelar Sundberg. Mida Deval för Göteborg. Skottet. Men räcker det? Nej, hon tryckte ut den. Nej. Stulen poäng till Östersund i första omgången. Vi ser fortsatt gott mod hos tjejerna i Göteborg. De verkar inte hänga för den här stulna poängen. Ja, det var ju, ja, men det var ju för som vi hade tänkt. Nu försöker jag. Det är bra, nu kör vi. Perfekt utfört och 0 i andra omgången. Matcherna i junior-SM spelas i 8 omgångar i serien. Och finalen. Det är alltså sista stenen för Göteborg till det. Almida är här. Ja! Det var bra. Inte så denna, jag minnar när jag återigen uppmanar Greta sina lagkamrater att ta det lugnt. Vi kan sopa in den på slutet. Sista sten, fjärde omgången. Almida. Eventuellt lite hård. Inte där och håller rent. Ja, det är på håret. Kommer den hänga kvar? Tova kör allt hon har. Sopar ut den där. Två matchdragning. Vi kommer tillbaka med den femte omgången. Efter fyra omgångar alltså två lika. Sista sten i den femte omgången. Tova Sundberg, det är sop direkt. Den curlar mycket. De har fin kontroll på den. Ett poäng till Östersund. Till ställningen 3-2. Återigen Östersund-ledning alltså i denna match. Det var fin. Hade det varit en garden hade varit rätt fin. Så hade vi spelat någon roll. Men. Den sjätte omgångens avslutande sten. Sopning på gång. De har bra koll. Utför uppgiften med bravur. Östersund mot Göteborg. Sista sten, sjunde omgången. Almida med en dragning mot tre poäng. Måste komma in hyfsat centralt. Greta är bestämd. Och den sitter ju fint. Ett poäng. Göteborg har kvitterat till tre lika. Till sju spelade omgångar. Här har vi grafiskt också. Alltså Göteborg och Östersund. Tre lika. Sist. Sista stenen. Åttonde omgången iväg. Det är Tova. Den är tajt. Den är tajt. Nej, tyvärr. Den är upp i garden. Det är stulna poäng. Jag tror att lagen ska ta och dra till 10 här avslutningsvis, men om ni hänger kvar så ska vi se om vi inte kan få en intervju. Ja, jag står här nere på isen med Göteborgs skip Greta Aurell. Grattis till segern. Tack så mycket. Ni låg under genom hela matchen eller som bäst lika. Var du nervös någon gång? Lite faktiskt. Det kändes inte som det var en jättestabil match från vår sida. Vi har definitivt spelat bättre. Ja, vad kände du var problemet då? Vi hade väldigt svårt att hitta dragfarten. Det gick väldigt, väldigt lätt. Ja. Och så var det väldigt mycket. Vi hade inte marginalerna på vår sida. Vi vickade av alldeles för mycket. Ja, så. Ni blev chockade av att det gick så lätt. Var det stor skillnad på matchen nu och så som du var på träningen innan? Nej, inte så stor skillnad faktiskt. Det är bara det gick lättare än vad vi är vana vid. Ja, du sa innan matchen började att ni gick för seger i den här tävlingen. Hur känns det så här med en match här i början? Kommer ni att klara av det? Ja, det ska vi nog försöka klara av. Det är bara, vi har ju vunnit en match så då kan vi väl vinna resten också helt enkelt. Precis, ni har fått en bra start. Ja. Jag önskar er lycka till och hoppas att ni bjuder på mycket fin curling framöver. Tack så mycket. Tack för att ni har hängt med här på curlingkanalen under junior-SM. Vi kommer tillbaka under hela veckan och sänder en hel del. Och jag hoppas att vi ses strax igen. På återseende.